Det finns inte jättemånga funktionella skateboardspel här i Roblox, men det här är Skateboard Beta, där de har tagit de gamla skateboardfysikerna och fixat till dem till moderna Roblox, för tyvärr har de gamla skateboardarna gått sönder vid det här laget. Så det är det här spelet vi ska prova på i dagens video, så låt oss sätta igång! Hörrni, jag tror att ni säkert har lagt märke till att det inte bara är kamrattassen jag har på ryggen, utan jag brukar också springa runt med en skateboard, och anledningen är till att jag tycker om skateboard. Jag är inte jättebra på att skata i verkligheten, men jag är ett stort fan av typ Tony Hawk och liknande, och jag brukar också spela de spelen när jag var yngre, för jag vet inte, jag har alltid tittat om skateboard, men jag har aldrig liksom tagit tiden att träna mig i verkligheten. Men det är inte så mycket, för vi kan alltid göra det i ett spel istället. För här har vi alltså Skatepark Beta, som då är ett skateboardspel som nämnt, och vi ska ta och ta fram vår skateboard här. Roblox, okej. Okay. Som någon hoppar på, okej. Okay. Jag får ta en ny skateboard. Man går runt med den. Okej, okay, wow. Jag har faktiskt aldrig kört det här tidigare, så det är spännande att prova på. Och det här är alltså ett nytt spel där de då har försökt replikera gamla liksom Roblox skateboards med en mer modern twist på det, då man kan göra tricks och liknande. För Roblox har ju haft många skateboards som man kunde köpa och sånt tidigare, men tyvärr har skripten för dem gått sönder, så i de flesta spelen funkar de inte alls. Men i det här spelet har de alltså gjort en helt egen version, där som ni ser så funkar det ganska väl. Wow! Och det här är inte bara liksom vilken park som helst, utan det här är ju en stor och välutvecklad park. Och vi kör upp här för den här rampen kanske, eller halfpipen eller vad man kallar det för. Kan jag komma upp här eller kommer jag ramla? Okej, okay. Vi körde typ vertikalt där och ändå kom vi upp, wow! vi bara brände ryggen, nej! Om ni tar en titt till vänster så ser ni då att det finns massa trick här. Så vi har kickflip, heelflip, vi har kick under, heel under, vi har shove it, laserflip, impossible, spin right, spin left, hard flip, manual, noise manual och 360 flip. Så det finns väldigt många trick att prova på här. Och jag kan lova er hörni, jag kan nog inte göra ett enda av de här i verkligheten. Alltså, jag är inte alls bra på att skata. Men vi kan prova på de här i alla fall. Så vi tar och börjar med kickflip, det borde inte alls vara för svårt. Det är ju när man liksom hoppar och snurrar skateboarden, som jag kommer ihåg det. Vi ska se, kickflip. Vi kanske måste stå stilla. Kickflip. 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 Måste vi, vi ska hoppa, okej. Nu ska vi se. Hopp och kickflip. Yes, kolla det, wow! Det går lite snabbt va, men vi kan ju typ ta i slow motion nu. Okej, så kan det se ut. Så om man vill göra en liten kickflip här i spelet. Sen har vi då heelflip och då ser det ut så här. Okej, det var ganska likt fast jag tror att det är då med hälen istället, så det är liksom bakåt. Jag har ingen koll, alltså jag kan inte skriva på trick och deras namn och grejer. Jag säger kick under, okej. Jag tror att det är underifrån liksom så man kickar upp den och vänder typ. Inte så illa, wow! Jag gillar att typ, eller alltså, det är kul att alla animationer typ är så här 3 eller 4 frames lång, så de går väldigt snabbt där. Men jag menar, man ser ju ungefär som händer då, och om man då kan sina saker, då vet man ju också hur det ska se ut och hur det ser ut i spelet då. Sen har vi heel under, jag tänker vi kör upp här på den. Så hopp, och sådär. Wow, det där var coolt! Okej, vänta, vi provar igen. Hopp, och sådär, wow! Jag tror att jag slår i marken lite grann, så man hade ju failat verkligheten, men ganska coolt ändå. Sen har vi shove it, och den vet jag inte hur den går till, så vi gör så här, vi provar. Det var bara som en så här snurring, eller? Så vi åker på en helikopter typ, woo! Sen har vi laserflip, okej, den låter cool. Alright, alltså för mig som är så här, för ett otränat öga, då ser alla de här ganska lika ut. Jag ser att det är skillnad på dem, men jag skulle aldrig kunna så här, säga vilken som är vilken liksom. Men vi har impossible. Det låter svår. Okej. Okay. Jag vet varför det heter impossible. Det där hade ju knappt varit möjligt i verkligheten. Wow, man behöver nog ta väldigt... Rätt i marken. Vad jag skulle säga var att de behöver antagligen ta ganska mycket sats för att göra en sån. För jag menar, det är typ som en volt för skateboarden. Och nu typ grindar vi åt sidan. Okej. Okay. Sen har vi spin left. Okej. Okay. Och då är det helt enkelt... Det är så här funktionellt i spelet liksom. Det är inte bara att det ser bra ut, utan man kan också använda det. För kolla. Om vi tar spin left, så vänder den också liksom till vänster och sen har vi också höger. Snyggt! Sen har vi också hard flip, som är... sådär. Jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva den här tricken, men så är en hard flip. Och sen också manual, vilket jag inte vet vad det är.
Vad dum jag är. Det är klart, det är, alltså, det är att man kör manuellt. Så om vi kör upp på en ramp här och hoppar av, då kan vi alltså göra vår egna flip exakt hur vi vill. Så vi kan så här volta och flyga runt liksom. Så vi provar på det om en liten stund, men först vi också provar på nose manual. Och det är också samma sak fast framåt. Så manual är bak, nose manual är fram, och sen 360 flip är... ja, bara sådär. Nice! Men vi tar oss upp här då, på den här långa rampen, så där. Och ska prova att hoppa av här och köra manual flip, eller manual nose manual, så heter det. Vi provar att göra det, för jag tror vi kommer volta framåt så här. Åh, eller inte, vänta. Jag vet inte riktigt. Sakta men säkert. Jag vet inte om jag gör fel. Det kanske inte var så. Jag kanske har helt fel här. Men det känns som att man borde kunna hoppa och... Nej, det går inte. Men som ni ser så är vi ju alltså i en ganska stor skateboardpark. Det finns fler ramper och halfpipes och allt det där än vad jag kommer hinna med i dagens video. Men det är också så att ni har chans att sen gå in och spela själva om ni vill det. Och då är det bara söka på Skatepark Beta, eller om ni går till länken i beskrivningen så kan ni hitta den där också. Men vi ska prova på lite grann i alla fall. Och här har vi då en stor liksom halfpipe, jag tror att det kallas för det. När det liksom är två ramper mitt emot varandra som man kan köra upp och ner. Så vi tar och vänder upp skateboarden. Sakta, men säkert. Det tar lite tid. Sådär. Och så kör vi upp här för rampen. Och så ska vi liksom svänga av här. Oh, yes. Och så ska vi förbi här. Jag kör ganska segt. Jag vet inte om man kan åka snabbare. Men jag verkar inte lyckas med det i alla fall. Men här kan vi hoppa. Oh, okej, vänta. Vi fick upp farten. Jag tror man kan köra snabbare. Och så typ bara få upp lite grann så här. Om man kör fram och tillbaka på kort distans. Det är svårt, men jag tror man kan bli riktigt bra på det här. Och nu fick jag en idé. Man kan göra så här, man kör fram, sen tar man en spin left eller right, typ så här. Och ska vi köra tillbaka? Fast ja, nu ramlar jag backen istället. Och sen är det också väldigt många tittare här i spelet som följer med mig, vilket är superkul. Och det gör så att det är som en storm av skatare som kör runt tillsammans, vilket är så nice. Så om alla bara kör runt här i den här lilla poolen, vad händer då? Om alla liksom bara kör i en cirkel? För man krockar inte in i varandra som tur är, så vi kan liksom skapa som en stor storm som virvlar runt här i poolen. Det är ganska coolt ändå. Okej, och sen tar vi och hoppar ut. Åh nej, jag typ grindar på kanten istället. Jag måste ta mig ut härifrån. Nej, jag kommer inte upp. Nästan. Indoor skatepark, så det finns en inomhuspark också, dit måste vi kolla in, eller? Nu kan vi ta och skate oss in här. Här påminner... nu trillade jag av skateboarden. Det här påminner mycket om Tony Hawk-spelen. Jag vet inte om någon av er har kört dem, men det finns ju så här skatespel som man kan köra. Och jag brukade köra det när jag var liten, som jag nämnde tidigare. Och det här, det påminner om en av nivåerna i det spelet. Vilket är logiskt, för jag menar, skateparker brukar ju se ut som skateparker gör. Kolla här hörni! Vi kan ha en loop här borta. Okej, vi hoppar in här. Blup, och får välta över. Och så tar vi och kör bort här till loopen. Jag vet inte om det här kommer gå, för jag tror man måste ta mycket fart, men vi kan prova på. Okej, vi måste då köra runt först. Vi tar en liten runda här i poolen. Och sen när vi kommer in, jösses, jag typ välter omkull hela tiden. När vi kommer in här kanske vi kan vända upp och typ köra upp här i loopen. Okej, jag kör tillbaka ner. Kan någon klara av loopen? Vi får se om några tittare kan klara av den, för jag tror inte jag kan det. Men jag tänker om någon av er kanske har koll på läget här och kanske kan ta en nice skate-runda här och klara av loopen. Jag vill bara se om någon kan åka igenom här utan att liksom falla över, falla runt eller falla ur liksom. För den är väldigt svår. Vänta, kolla! Okej, det var nära där att Axel klarade. Nice! Och sen ser jag att Phil håller på här och försöker. Man trillar liksom ut så snabbt, så jag vet inte om det är för svårt eller om det är möjligt. Kanske vi gör så här. Om vi vänder tillbaka fram och tillbaka. Problemet är bara det att jag hela tiden välter någon kull typ. Phil klarade det! Nice! Jag hade inte sett hela åket, men det där var snyggt! Nice, Phil! Han gjorde ju hela loopen liksom. Och kolla, Axel gjorde det också! Vänta, jag har flera! Kolla, han fortsätter! Alltså vilken legend, han bara snurrar och snurrar. Hur 17 lyckas han? Jag är imponerad hörru. Han fortsätter bara. Okej, han kommer aldrig kunna. Alltså inte fast det är en så här oändlig loop nu. Okej, där stannade han. Snyggt. Jag står och tar lite bilder här med tittarna, för det var någon som ville ta foton, så vi står kvar här i poolen. Jag hoppas att vi inte står i vägen för alla, för jag tänker flera kommer vilja köra runt här i poolen, så kommer typ krocka in i vår stora grupp som står samlad här. Men strax vill vi då ta och köra lite mer.
Nej. Ser du, jag bara välter om kull. Jag klarar inte av liksom hela loopen. Kom igen. Vänta. Nej, jag trillar ner. Jag tror inte jag kan klara av det. Men hörni, om ni själva har provat på det här spelet sen, säg till mig i kommentarerna om ni har lyckats med loopen. Så kör in det här i liksom inomhusparken och så provar ni på den där loopen och ser om ni kan klara det. För jag kunde inte göra det. Men vi tar lite tur tillbaka ut då, för jag såg att det fanns någon stor byggnad typ som man kunde gå upp för. Och jag vill se om vi kan hitta den. Den var typ här borta. Där ser ni. Åh. Det där är ju värsta tornet. Vi tar och skiter över taket då. Prova inte det här, hörni. Det är ju bara ett spel. För om man skiter på taket, då är det stor chans att man faller ner. Och det vill man absolut inte göra. Okej, då ska vi se. Är det här typ en ramp bara av... från taket? Okej. Det finns två ramper. En här nere och sen är det en här uppe också. Vi tar och klättrar upp för den här lilla trappan, tänker jag. Jag vill prova på att flyga av från taket. Det här är en tokig idé och det är bara platt mark där nere, så det är inte liksom ner i en vattenfylld pool eller på en trampolin eller så, utan det är rakt ner och antingen kommer vi flippa över eller så kommer vi åka rakt fram och landa snyggt. Vi får se. Vi ska ta och lägga ut skateboarden. Plupp. Ställa oss på skateboarden. Plupp. Och 3, 2, 1. Kör! Och sen tar vi och flippar lite. Wow! Yes! Snyggt! Och här har vi en till loop. Vänta. Det här är bara som en tunnel helt enkelt. Här kanske vi kan klara av det. Jag tänker att det borde vara lite enklare, eller hur? Oh, yes! Yes, är det? Jag klarar det. Det är lite svårt att se kameran, men jag har ju det här. Kolla! Nu åker jag runt här. Det ser jättetokigt ut, men jag menar, det funkar. Lite grann. Och jag fortsätter bara. Okej, kan jag komma ut? Yes! All right! Här har vi dock en alien som säljer skatekläder. All right, vi ska se. Star Marine, det här är ju inte direkt... Det här är ju skaparens kläder, så det är inte direkt relaterat till skating kanske. Men det finns också en massa byxor och grejer. Okej, vi tar och köper en liten klädsel här då. Vi tar den och sen en hoodie. Så på de kläderna. Sådär! Ser ut som en skater nu. Jag vet inte, det ser bara ut som en vanlig hoodie liksom. Men vi tar fram skateboarden och sticker bort till skateboardbutiken också. För jag vill se om det finns några liksom skateboardstilar eller något man kan köpa. För jag tror man kan byta liksom hur skateboarden ser ut. Förmodligen. Vi får se om vi kör bort. Oh, kolla in det här! Det finns massa skateboards. Det här kostar 2000. Okej, vi får ta leta efter en billigare. 1000... 100 för fenomenal, vi köper den. All right, har vi råd med pizza? Har vi inte råd med flamingo kanske? Kostar 50 000, okej, lite väl dyrt. Den här, Kallan, eller Shalal, jag vet inte, vi tar den. Okej, nu har vi köpt två stycken skateboard här, då ska vi gå in i vår väska. Och så får vi på den här först då. Och det är... Ska vi se. Så här. Oh! Fenomenal. Okej, jag vet inte riktigt vad det är för stil eller så, men det funkar. Vi tar en annan skateboard en dag och det är den här. Kallan. Jag vet inte vad den heter, men vi tar och lägger ut den. Sådär, och ska vi prova på den också. Det här är lite mer grön stil, så den passar mig lite mer. Förutom att jag nu har en röd tröja på mig, men jag menar, det får duga. Jag vill se om vi kan grind också, om vi kan göra det på liksom räcket här. Oh! Så nu är det där, det var lite grind. Okej, vi provar på åt andra hållet istället, för då har vi lite mer utrymme att prova på. Ha! Och, nej, okej, jag flaggar över. Det kanske går bättre på de här räckena istället. Jag vet inte, det är svårt att komma upp här. Men man kan förmodligen grinda på de där, och det vore ganska nice. Hopp, och sådär, oh! Jag trillade över, men jag hade typ en millisekund grind. Ja, hörni, men jag tar och packar ner skateboarden i väskan för dagen och tar och sätter mig här vid bänken. Hörni, jag hoppas att ni tittar om dagens video här av Skatepark i Roblox. Tittar om den så får ni jättegärna lämna en like nedanför. Och glöm inte också att prenumerera på kanalen och små ringklockan så ni inte missar några av mina framtida videos. Så hörs vi imorgon i nästa. Och tack till alla er som gör med här i spelet. Hej då! Woo!